Kom, tempo, Sally! Tempo! Det er det sidste, du har. 17 timer og 5 minutter, og du er kvinde. Tiden var det fort. Pengarna du lånade till hyra, har du använt dem till? Jag såg något annat. Har du glömt det? Nej, det är klart jag inte har. Der er nemlig ikke nogen, der har nogle arme, som Sally har. Nu skal jeg arme til at lave sovs til duen. Men jag ska se några engelska kanaler. Sally, det går ikke det her. Det er for farligt. Jag måste ha din hjälp. Mamma har hotat att ta allt ifrån mig. Klarar jag kanalen så blir jag fri från henne. Der er stadig en kanal, og krigen er slut. Og så er det absurd at tænke på en kanalbomning. Det är min enda chans, jag måste ta den.